Som jag utgår från så känner ni alla till våran organisation, åtminstone något. Vi brukar kalla oss för världens lyckligaste, och det är därför att vi har fått glädjen att finna vår frälsare Jesus Kristus, och så får vi vandra med honom. Det ger oss en oerhörd glädje och en möjlighet för oss att leva det här livet så som Herren önskar att vi ska vara, få leva det. Vi ska få lyssna till Gert Holmberg ifrån Fotö, Andestorp. En riktig härlig smålänning som har ett personligt vittnesbörd som han vill dela med oss. Ja, först vill jag säga att jag är väldigt tacksam för att jag idag kan säga att jag är ett levande Guds barn. För vägen dit för mig, den har varit väldigt lång och krokig och mödosam. Jag hade förmånen att få växa upp i ett mycket varmt kristet hem. Jag hade en bedjande far och mor. Men jag vände ryggen till alltihop det här och ville gå min egen väg. 20 år gammal så fick jag möta i alla fall Gud till frälsning för första gången. Och det var på Hönökonferensen, kanske därför jag hamnat på foten, och jag vet inte. Och sen följde ett par, tre riktigt lyckliga år i mitt liv. Jag var ute och vittnade och sjöng om vad jag hade funnit hos Jesus. Men sen hände saker och ting som gjorde att jag blev besviken på Gud och tappade fullkomligt tron på honom. Sen kom jag in i affärslivet, och det kanske inte är den bästa grogrunden för en som vill vara kristen. Eller vad säger du, Bert? Alltid i alla fall är det inte det. Och så gick lunken, och det fanns väl tillfällen under tiden som jag kände att det är ju egentligen hos Jesus jag hör hemma. Men jag gick min egen väg. Och jag kan säga, nu går vi raskt fram till 2014. Då hittade min fru på nätet en liten sommarstuga som var till salu på Fotö. Utav alla ställen, ja. Och den åkte vi och tittade på. Och så går vi in till en god vän som vi hade där ute på öarna. Och han säger, det huset ska ni ju inte titta på. Vi ska gå en runda, ska jag visa dig ett hus som ett salu. Då kom vi upp till ett stort hus. Det var ju inte alls vad det hade tänkt oss. Men när vi åkte hem därifrån så säger jag till min fru. På den tiden hade vi flyttat från Andestorp och bodde i Hästra på en stor skogsgård som vi hade där. Då säger jag till min fru, vi köper det här huset. Men då ska vi sälja Bjärsved, som gården hette. Och flytta till Fotö för gott. Och det var ju inte så lätt för min hustru att svälja sådär på en gång. Utan det tog ju ett par veckor innan hon sa ja till det. Sen åkte jag direkt till Fotö och köpte det här. Och då, för första gången vill jag säga på många år, så knäppte jag mina händer i verklig bön till Gud. Och jag sa, finns du Gud och kan hjälpa mig, så se till nu att jag får det här köpet genomgånget med Fotö. Och att jag får min gård såld. Ja, och jag köper Fotö. Sen går det 2 månader. Då ringer telefonen hemma hos mig. Då är det en stor företagare från Smålandstena. En mycket välbärgad sådan. Och han säger till mig, du Gert, jag har hört, ska du flytta från Bjärsved? Ja, så ska jag göra. Sälja gården då? Ja, det är meningen. Får man komma och titta? På 2 veckor hade han köpt rubbet. Och då kände jag ju innan att nu har Gud hållit sin del av avtalet. När vi flyttade in på Fotö 2015 så minns jag böjde mina knä vid min säng. Och sa, käre gode Gud, nu har du hållit din del. Nu kommer jag här. Nu får du ta hand om spillrorna som är kvar i det här livet och göra vad du vill med det. Och då fick jag uppleva en frid här inne som inte går att beskriva. Sen kommer vi fram till det som jag egentligen skulle vittna om. Jag fick vara med om en mirakulös räddning från att drunkna här på annandag jul i fjol. Min fru och jag kom hem ut i Fotö. Vi har varit inne i stan, kom in hem vid 9:15 på kvällen. Och det blåste full storm. Jag får fram min telefon och tittar på väderappen. Och att det blåste visste jag ju, men så ser jag att vattenståndet, det var ungefär 1,5 meter över normalt. Och jag säger till min fru, jag måste åka ner och titta till min båt. Den stod i och för sig på land på hamnplan, men jag vet inte vad jag skulle där nere och göra. Och då säger hon, du åker icke ner till någon hamn eller till någon båt i det här busvädret. Det får du bara inte göra.
Men jag lyssnar inte, utan jag tar bilen och åker. Hamnen på Foto, den liten vik som går in så här, så går det en väg ut med, så går det ut en väg så precis förbi den här viken, och sen ligger Hamplan utanför här. Det var dit jag skulle. När jag svänger in på den här vägen så är det ju ingen väg längre. Det är bara vatten. Så högt är vattenståndet. Det är väl 2 decimeter djup på vägen. Strömmen har gått så det är bäcksvatt. Så jag har ju bara mina strålkastare, men jag ser ju ingen väg, utan det är ju bara hav. Men jag vet ju, 50 meter bort ska jag svänga vänster, så är jag på Hamplan. Men jag håller för mycket till vänster redan från början, i och med att inte jag ser mer än något annat än vatten. Och kör rakt ner i hamnbassängen. Med det vattenstånd så var det ju 3,5 meter djup där. Står det 2 människor, en man och hans fru, i sitt fönster just den här sekunden och ser när jag kör rätt ner i hamnbassängen. Och de slänger på sig kläder och springer ner där till och ut på vägen i vattnet och sen upp på en flytbrygga. Och jag fattar inte själv att jag är i hamnbassängen. Jag tror att jag är borta på Hamnplan. Så att jag får inte panik så där på en enda gång, va. Utan jag sitter där i en sjunkande bil, tar fram telefonen och ska ringa hem och säga att ta en stund innan jag är hemma, för det är så mycket vatten här runt omkring. Men det hinner jag inte ens att göra förrän jag dränks i framsätet där och vatten stiger upp över huvudet på mig. Bilen lutar 45 grader framåt och lite på sniskan så ser jag upp över passagerarsätet en liten luftficka. Och där lyckas jag krångla mig upp och kan dra ett djupt andetag. Och då inser jag ju att det här går inte, det här klarar inte jag. Och då ropar jag, när jag är uppe där och andas, Jesus, ropar jag. Och då händer någonting som inte man kan förklara med några fysikaliska lagar. Alltså jag sitter i en vattenfylld bil som lutar 45 grader framåt. Jag borde ju bara falla rätt ner mot framrutan och drunkna. När jag ropar namnet Jesus, då händer någonting. Jag känner och jag hör nästan, säger det. Och så är magen tryckt upp mot taket. Och jag dras bakåt över stolsryggarna, över nackstöden, läggs ner i baksätet. Och där hade jag fällt sätesryggarna 2 veckor innan. Jag hade varit på soptippen och slängt skräp. Och sen har jag gått och irriterat på varför fällde du inte upp dina baksäten. Tack och lov hade jag inte gjort det. Då kunde jag krypa där i vattnet längst bak till bagageluckan. Och där fanns en liten trekant kvar med luft längst upp, så jag kunde börja andas igen. Och precis när jag började få luft där, ja, då öppnas bagageluckan och 2 människor står utanför på en brygga. Och dagen efter träffar jag den här mannen och kvinnan som räddade mig ut ur bilen. Och då berättade de så här att det var så konstigt igår kväll. För att när vi kom ner och ut på bryggan, då ser vi din bil hur den kommer och flyter in mellan 2 ybommar. Rätt in på en båtplats. Kunde lika väl fastnat ute på en sån bom, hade jag aldrig kommit ut. Och när den kommer, och då är den helt under vattnet, säger han. Och så när den kommer precis till bryggkanten, ja, då reser sig bakänden upp en halv meter, precis som luckan säger till mig, öppna mig. Och det kan jag ju förklara, för då var det en luftficka i motorrummet som fylldes, och så gippade bakänden upp. Men precis i rätt sekund, i rätt ögonblick. Och då trycker den här stormvinden bilen ännu hårdare in mot bryggan. Och dragkroken fastnar i en tamp som sitter under bryggan. Så bilen hänger med baktaket så här mycket över vattnet. Och de får ut mig. Det här vill jag kalla ett under. Jag vill skicka med en hälsning. Använd namnet Jesus lite mer. I det namnet där finns kraften, där finns makten, där finns härligheten. Allt du behöver har du i namnet Jesus. Amen.